Vi sanka kista idag. Huset du en gång bebodde. Livet du en gång levde. Är grejen icke med minne gudstjänsten. Tåren blev spart. Terrangbygger och tortenslag. Stormen som följde värre än tank. Vill icke det sista du ska huska om mig. Skulle vara rött att barn i fjäs. Med gyllene tårar. Med sykehusänga. Jag glömde tängningen på skolan. Dem som trots allt skulle göra ting bättre. Skulle halvreda dig, rädda dig från tidens fastslåtte klockeslag. Vi sanka kista i havet idag. Aldrig vill tänk någonsin bli detsamma igen. När du når bunn.